Ja, det var ju tråkigt. Ja. Bäst än så länge. Jag kan inte påstå att jag har lärt mig något. Jaha, var det den attacken nu där? Som jag sagt, alltså jag tror inte jag har lärt mig någon dodge-mekanik där, utan det är bara handlar nog mer om... Jaha, jag trodde att han dricker den där. Ja. Okej. Det gjorde skillnad nu. Jag tror att det där gick bättre. Att istället för att när han attackerar vissa attacker ta mig bakåt, så ska jag försöka ta mig framåt. Skaffa mig lite bättre marginaler igen. Det här kommer nog kanske dröja ett tag. Bättre jag tar den än att Andreas tar. Kom igen. Nej, man måste springa och gå fram närmare. Åh, nej! Byt! Okej, nu kramar han mig. Nu dog jag. A thousand year voyage guided by compassion. Insta kill. Nähä. It's a trouble time. Trouble time. Går lite bättre att rulla framåt än bakåt, tycker jag.
är problematiskt, Andreas inte tar aggro. Men jag tänker så här, även om jag hade haft en mimic som du frågade om, Andreas, så tror inte jag att det hade gjort så stor skillnad. För min... Han hade tagit aggro, sen hade han dött på en typ attackserie. Okej. Om vi ska göra någon liten hobbyanalys på det här då. Eftersom det mest skärmigaste är att jag kör med samma magi som när jag kom in i DLC:n. Jag kör med en comet. Tjena Ville, god kväll på dig. Det måste finnas någon starkare i originalspelet. Frågan är vart den är någonstans. Då måste jag kolla upp i sånt fall. Ja, min damage output är alldeles för låg. Då har vi prövat ett gäng gånger. Ska vi börja pröva lite andra spells tänkte jag. Kolla, jag tänker främst FPUs. Antar att ju mer FP desto potentiellt starkare magi. Bara testa lite här nu. Alltså, det är det här definition på svår. Jag tycker inte han är svår på det sättet som jag upplevde Commander Gaius på. Eller Mesmer. Utan han är bara irriterande för att han... De andra som Commander Gaius... Och Mesmer tyckte ändå gav lite mer utrymme till att ha en schysst fight. Medan han är lite för aggressiv kontra att jag kanske är för svag. Alltså min bild för att klara det här. Men nu ska vi pröva lite andra magier tyckte jag. Nu är jag död. Det är bara... Japp.
Roxlim. Det är egen stav är bra, så att den alla spel. Ja, men jag ska köra på mitt sätt. Ja, vad ser det? Det där gör ingenting på honom, okej? Okay? Eller? Måste jag vara nära den då? De var ju helt jävla värdelös också. Ja. Jag har fått ner han till hans namn, om man säger så nästan. Fas 2 är jättelätt att komma till. Jag brukar komma till fas 2. Det är där jag har problem. Och då lever inte Andreas än. Fas 2 är easy. Fas 2 kom jag till på... Var det första? Var det första försöket? Eller andra? Whatever. Bara ska in och bevisa det då, kanske. Nu fick jag Andreas halva livet skadat här, så nu kommer jag inte ha någon större chans här då. Jag har ingen relation till honom egentligen så att... Det finns något som heter Night Comet. Jag sökte bäst Comet Swing. Jag vet inte om den är bättre här. Okej, Night Comet är väl den andra spelen jag har här förresten. Night Comet. Det ska finnas något bättre Comet. Måste ju finnas något bättre än den jag har. Nu ska vi se. Spells Elden Ring. Tänkte jag skulle vilja ha en spell som gör lite mer damage. Finns inte någon bättre Comet? Jo, Comet Azur.
Är det den jag... Fires a tremendous comet with a steri... within a steri torrent. Okej. Okay. Fan, finns den någonstans då? Hermit Village in Mont Gelmir. Det har vi inte varit va? Ja, du ser min faith på skärmen, Ville. Jag skulle vilja pröva Comet Azur. Jag skulle, för den borde göra lite mer damage, tänker jag. Hermit Village in Mont Gelmir. Mont Hermit Village, det var här uppe någonstans. Visade på kartan. Den här. Eller? Precis. Hopp, hur är det lättast att ta sig dit då? Som det ser ut så ska man spekulera runt hela vägen, eller? Players can reach this location by first traveling around the volcano starting from the ravine west of Inom. Okej, då ska vi pröva då. Nu ska vi se. Det är väl härifrån de menar någonting. Så. 15% boostar dig med incant som Golden Wow. Har jag Golden Wow då? Men jag kommer ändå inte använda den. Jag ska... Jag har ingen incant som heter Golden Wow. Här åt rätt håll då, eller? Yes! Ska bara springa runt allting. Nej, men jag kommer ta den. Det är bara en tidsfråga. Jag ska... plocka upp en annan spells bara, så ska vi se. Nu ska vi bara rida runt allting, precis. Faithen jag har var för att jag behövde ha det för att kunna använda någonting, jag kommer inte ihåg vad. Men... så det där jävla, det stället gjort, kör du inte heller kört.
Ja, här fanns den. Fast inte massa Iron Maiden så här, precis. Massa, har ju flera styckna. Det är rätt schysst att de hänger upp och ner de här. Slaktade och härliga och fina. Har blivit raidade här nu också. Run to the hills. Jag börjar fundera på om man kommer verkligen runt den här vägen. Var är Tarnished Eater? Där är Tarnished Eater. Känner mig lite överlevlad för att vara här kanske. Åh, gold. Så hittar vi golden. Wow. Vad roligt. Jag hade ingen aning om att den låg där. Där. Increases attack and defense for self and allies. Gäller det även spells? Jag tänker increase attack power. Ja, det var roligt. Ja, jag trodde att det här var den vägen. Vi kan ju inte droppa ner här, då dör vi för fan. Varför vi ritar på kartan då? Hur... måste vi kolla kartan igen här. Vi ska springa från Windham Ruins. Jag tog ju fel. Det är därifrån vi ska springa. Jävlar, jag åker dit och bara kolla vart. Men det här är det väl bara ner till. Eller? Nej. Åh. Två år sedan sist liksom. Åh, kolla. Det är inte flaskor som är begränsning här. Sjukt att bara hitta den sådär. Speciellt när du frågar bara, men använd den, då gör du 15% mer damage, bla bla bla. Jag bara, så hade jag den inte. Och så visade sig att jag hade den. Sen hittade jag den på en gång. Det är inte dit in vi ska ändå så. They're dropping like flies. Ska försöka byta så sagt. Uppgradera lite. Bra stream är gott. Ja, men det gör vi riktigt bra. Det var ju arena-fighten där inne med alla NPC:er och det grejer. Det gick ju hyfsat bra där. Det krävdes nog enstaka försök. Typ 6 kanske? 5-6. Så det kändes ju ändå positivt sådär. Tills vi kom till slutbossen och helt plötsligt
Fas 1 kom vi, klarade vi av ganska fort. Och sen bara fas 2 så var det... Okej. Vad hände här liksom? Och som sagt, nu springer jag lite i blindo här. Jag har inte riktigt superkoll på vart jag ska någonstans, men... Jag har inte superkoll vart det är. Jag vill inte få fram honom där. Okej, han har kommit fram. Kan vi lika gärna döda honom då, eller? Lite mer stamina kanske är bara det som behövs. Ska jag kanske lämna upp lite mer? Ja, räckvidd. Ja, kan det gå på bakbenen också? Ja, trevligt. Oh, run away. Run away. Oh. Nej, vad fan! Det var ju uselt. Fusk! Rustning med mer skydd. Ja. Oh. Typ. No. Ja, vi skulle ju kolla kartan vart det var någonstans. Antar att det är på rätt håll. Drakhjärtan. Nej, de har jag typ aldrig använt. Och typ, det där är ju min nemesis. Ja, vi är på väg runt. Precis så som visade på lilla... Någon hade handritat jättefint. Ja, trevligt. Craftsman Shack. Det här är då. Is this the village? Hermit village? Ja. Oh. Det är så konstigt att det bara ska ligga typ en spells här ute. Det är klart det är apkungen här. Ja, du kör också magic spells, jävla as.
Enemy failed. Är det här? Oh, memory stone. Jag behöver det. Det var inte riktigt det jag var ute efter. Det stod ju Hermit Village i Munkelmyr. Tjenare! Vi bäst.